Hej på er alla. Jag fick frågan att prata lite grann om U21 och jag tänkte att göra det med lite tillbakablick och nörda kanske in mig i lite då statistiska saker också. Jag vet inte vilket intresse ni har av det, men jag tog mig friheten att göra det när jag fick några minuter. Så att vi kan väl börja då, Ester. Inför sista kvalmatcherna så när jag en dröm och det var att kunna gå in i ett mästerskap med ett obesegrat landslag. Nu vet vi inte om vi kommer att göra det, för vi kommer att spela tre träningsmatcher innan mästerskapet, men vi kan i alla fall tills över vintern säga att vi är det obesegrade landslaget, vilket är häftigt givetvis. Japp. Jag har gjort en sammanställning, så här dags på året så jobbar vi mycket med utvärderingar och sammanställningar av saker och ting. Och jag tror inte det är någon kioskvältare, men det ligger några papper på den här sammanställningen om ni skulle vilja grotta in mera i vilka spelare som har deltagit och hur mycket. Men jag kan konstatera då att det är ganska många som får landslagserfarenhet på en U21-nivå. Och mycket är ju det tanken med det hela, men alltid kanske inte heller är av precis planerad art, utan det beror mycket på en hel del återbud, va? Men desto roligare då att kunna presentera resultat och ändå ha gett så många chansen att få spela i det näst högsta landslaget. Det här är siffror som vi känner igen då från de två sista årskullarna vi har haft också. Det ligger någonstans mellan 40-50 spelare som får den här erfarenheten. Sen lite grann då statistiskt hur det har sett ut då med poängsnitt 2,17, gjort 2,45 per match och 0,54 insläppta. Japp. Vad vi också gör, vi kan vänta lite efter förresten. Vad vi också gör då är att försöka summera olika delar i spelet, så vi sätter nya mål inför varje säsong, och framförallt med det nya laget ta fram vad är det i vårt spel som gjorde att vi vann EM-guld och vad har vi för förbättringspotential. Och lite av de siffrorna tänkte jag ta nu också då. Tack, Ester. Dels så har vi ökat vår antal pass med 140 per snitt per match. Vi är alltså upp och nästan tenerar 500 pass per match då. Vi har då också kategoriserat lag som vi tänker är bättre, likvärdiga eller sämre än oss. Och på så sätt har vi satt upp olika mål med hur många passningar vi ska ha i de här olika motståndarna. Vi kan konstatera att vi har kommit till avslut 5 gånger mer per match med det här nya laget. Vår passningsprocent är uppe i 91%, och vi har haft som en gräns då, titta statistiskt 3 år tillbaka, att är vi över 85% så vinner vi ofta våra matcher. Och det styrker ju det här då också att vi har vunnit mycket med att ligga i så hög passningsprocent. Det är lite orättvist att jämföra med EM givetvis då, för det är extra tuffa motståndare då som EM-laget hade då 2015. Men där låg vi alltså i snitt på 78%, så det är en markant ökning. Vi har som ett mål att jobba med max 10 bollförluster per planhalva, och det har vi hållit med det här laget. Och så har vi något som vi kallar nolltoleransområdet, där vi vet att motståndarna skapar 100-procentiga målchanser. Vi har inte riktigt nått målet, men vi är väldigt, väldigt nära och ligger 0,55 i det området. En bild kvar har jag. Och det är också, när vi gjorde analys på VM i Brasilien, Andreas Pettersson och jag, så döpte vi det mästerskapet i slaget om den centrala ytan. Ni vet att tiornas uppkomst kommer ju egentligen ifrån att man vill komma in centralt framför motståndarnas mittbackar, för därifrån är det svårare att såra, därifrån är det lättare att skapa riktigt bra målchanser. Och motmedlet mot det är ju 1, 2, till och med 3 balansspelare som försöker att stänga den här ytan. Och vi, precis som alla andra lag, vill försöka ta oss in där så mycket som möjligt. Och där har vi då ökat vår procent ganska kraftigt då, med att kunna ta den sista passningen från den centrala ytan. Vi konstaterar att en passning från den yttre korridoren, alltså från normala inläggslägen, så kommer man till avslut på 1 av 7. Kan man hitta passning från de inre korridorerna så kommer man till avslut på 1 av 3. Det visas i våra matcher, det visas i de stora mästerskapen också. Så där har vi ökat väldigt mycket och tagit oss in i den centrala ytan. Och jämfört med motståndarna då, så är vi dubbelt så effektiva eller dubbelt så bra att försvara den centrala ytan om man vänder på spelet. Och
Även och jämfört med EM-laget så har vi gått från 33% till 50% i att få den sista passningen från en central yta. Golden Zone är något 88% av alla mål görs och den kort om det. Får gärna komma och fråga mer om ni är intresserade av det efteråt. Så här blev ju våran grupp då. Och jag är noga med att säga att det inte är någon drömgrupp. Utifrån att det är ett lag som med säkerhet går vidare. Och har då möta värdnationen och England och säga att det är en drömgrupp är lite att ta i lite för mycket. Men jag måste också vara ärlig och säga att jag hade helst kommit i den här gruppen jämfört med de andra två grupperna. Exempelvis mitt plats med Makedonien som ett exempel som det kunde ha blivit. Så vi känner oss ändå nöjda med det och en nöjda också med vad vi såg då på vår rundresa där i tre dagar i Polen med träningsanläggningar och arenor som vi kommer att ha bra förutsättningar för. Och vi kommer också hitta ett helt okej hotell i centrala Lublin. Så att vi är nöjda med den lottningen på det sättet också. Förberedelserna är inte 100 än så länge, men vi planerar att ha en bas i mars nere i Spanien, i Marbella. Och där har vi klart med en motståndare, och det är Serbien den 24. Har tre förslag till den 27 också, men jag vill inte nämna någon där i och med att det inte är klart. Och som med största sannolikhet så möter vi Danmark den 10 juni i ett genrep på samma sätt som vi gjorde inför förra mästerskapet. Lite samlingsdatum och så för sommaren håller vi också på att titta på när allsvenskan är spikad och så vidare. Det kan jag återkomma till i samband med marssamlingen tror jag.